Och Laila Bagge har flyttat in i sitt nya Lidingö-hus med kärleken Korosh Kananian. Men det har varit en svår tid för den före detta idol Hennes hund blev nämligen sjuk samtidigt. Och På sin blogg så skriver TV-profilen om den jobbiga tiden. Hon beskriver det som en vecka från helvetet. Och Det som har hänt är alltså att parets hund har kräkts blod och fått åka till veterinären. Laila Bagge och Korosh Kananian flyttade ihop redan i mars men har nu valt att flytta till ett större hus tillsammans.